Och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra slime igen. Ni vill fortfarande se mer slime videos och jag har faktiskt inte sett någon göra den här typen av slime vi ska göra idag. Idag har vi två ingredienser. Det här slimet kommer att vara ett ätbart godis slime. Just nu kan jag säga att jag har ingen aning om det här kommer att funka. Jag har sett andra göra slime på annat typ av godis, men deras godis innehåller gelatin. Och det gör inte de här, för de här är veganska och gelatin är inte veganskt. Så jag vet faktiskt inte om det här kommer att funka. Men jag tänker att vi testar. Så det du behöver är en påse med skumskallar. Rosa, gelatinfria. Och så behöver du också florsocker. Det vi börjar med är att faktiskt öppna påsen och hälla ut allt godis. Åh, vad gott. Jag måste bara smaka den. Mm. Så det jag ska göra nu är att smälta de här godisarna. Så jag ska stoppa in den i mikron. Jag kommer ta typ så här 30 sekunder i taget. Så jag stoppar in den på 30 sekunder, tar ut, rör om lite, in igen i 30 sekunder, tar ut, rör om, tills det blir liksom som en smet typ. Jag kommer tillbaka när jag har smält ihop allting. Så där, nu har jag smält den. Jag körde på 30 sekunder i taget. Och så tror jag körde ungefär 3 minuter. Så blev det, ja, men som en klump här. Ni ser ju, det är inga dödskallar kvar liksom. Nu är den här jättevarm. Så här ser den ut i alla fall just nu. Det har ju blivit någon typ av slime liksom. Jag vill ju kunna hålla på med det här slimet. Jag vill ju kunna liksom leka med det utan att bli alldeles för kladdig om händerna. Och därför ska vi ha i florsocker. Är det florsocker? Ja, florsocker. Man kan också ha i, vad heter det, majsmjöl om man skulle vilja det. Men jag tror nog att det är lite godare att ha i florsocker istället för majsmjöl i sånt här. Och varför man har i det här är ju för att pulvret gör ju så att, ja, men så att det inte blir lite kladdigt. Så vi häller i lite i taget och ser till att blanda in för att se hur det blir. Så jag har hällt i ungefär så här mycket. Oj, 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 kolla. Det börjar redan bli. Den är fortfarande väldigt varm den här. Som ni kan se. Mm, lite händer det. Men den är fortfarande väldigt kladdig som ni kan se. Ja, aj. Jättekladdig. Så vi har i lite till. Jag vill inte ha i för mycket heller. Det där kanske är lite mycket. Vi får se. Mm. Jag funderar nästan på om jag ska låta den svalna faktiskt. Den är jättevarm och jag skulle vilja knåda ut den för att kunna liksom få in allting. Aj! Nej, den är inte redo att tas på i alla fall. Okej, men jag gör så att jag låter den svalna lite. Och sen så kommer vi tillbaka och börjar knåda in den lite. Nu har den svalnat lite i alla fall. Jag vet inte om ni ser. Den är fortfarande lite varm, men jag tror nog att det går att börja knåda. Kolla. Aj, okej. Aj, ja. Ju längre in man kommer, desto... Aj, okej. Den var inte redo. Jag trodde den var varm nog att... Eller sval nog att kunna... Börja arbeta med, men... Ah, aj, det är den inte. Okej, jag har plattat ut den i alla fall. Jag återkommer igen när den har svalnat typ nästan helt och hållet. Nu är vi tillbaka igen. Nu har den här svalnat. Åh. Jag märker att ju mer den svalnar, alltså ju kallare den blir, desto svårare är det att slima med den. Lite grann i alla fall. Alltså den är fortfarande, den är asskön att hålla på med. Man blir inte kladdig om händerna. Ingenting fastnar. Nice. Oj jävlar. Vad god den var. Den smakar inte de här fluffiga skumskallar längre. De smakar typ så här klubba eller någonting. Oj. Mm. Aj, gud vad gott det var. Alltså jag kommer typ äta upp hela det här slimet. Ju längre den står framme, desto stelare kommer den att bli, tyvärr. Eftersom det är godis så kommer det stelna till slut. Mm. Oj, jag såg ut som någonting helt annat. Jag skulle ändå säga att det här, det var en success. Den enda negativa är ju att den går ju inte att leka med så speciellt mycket som ni ser. Nu går den knappt att dra isär. Ju längre den står framme, desto stelare blir den. Så det är väl typ den enda negativa. Man hinner inte leka så mycket med den. Och så bara käka. Mm. Ah. Tack så jättemycket för att ni kollade i alla fall. Se till att prenumerera för att vara med i Murderous Army. Och vi ses i nästa video. Bye bye!